Vänta, vad är det för dag idag? 3 februari. Men inte det. Vi måste kolla. Vänta. För 1 år sedan spelade vi in vår första video till denna kanalen. Ja. Det här. Och det var allt vi ville säga i denna videon. Kolla gärna in våra andra video. Och gilla och allt sånt där som vi brukar säga. Och den här videon blev ju väldigt kort, så det kommer en video väldigt snart. Ja, och vi har inte varit så aktiva på länge, så ja. Hejdå! Hejdå!